välkomna till Testa Gänget. Jag heter Jujana, jag är 9 år och det här är min lilla syster. Hon heter Dalia, hon är 7 år. Och nu ska vi testa på lite olika saker. Idag ska vi bygga en dator av många delar. Vi ska använda en i7 och vi tjuvde dem från pappa. Vi lånade dem. Tjuvde dem. Nej, strunt igen. Dalia, kan du öppna den? Hallå! Processoren, tack. Det här är processoren som vi ska använda idag. Den heter i7 7700K. LGA 1151. Och nu ska jag berätta lite om den. 7 generationers Intel Core-processorer är helt enkelt fantastiska. De levererar bättre prestans, längre batteritid och mer högkvalitet. Underhållning som någonsin. Intel fortsätter att leverera teknik som tänjer gränserna för databehandling och sätter ribban för vad människor bör få veta från sin dator. Utrustad med Intel Turbobos teknologi 2.0 kommer datorn ha oöverträffad kraft och känslighet för att hjälpa din produktivitet, skjuta i skölden, smidig strävning och härständig underhållning. Möjliggör uppslutade 4K och 360 upplevelser för otroligt levererad av spel. Anmärkningsvärd videofotovisning. Dalia, kan du sluta? Okej, nog med prat. Nu måste vi börja bygga. Dalia, delarna vi ska bygga nu, sover du? Nej. Gå och ta delarna. Men vilka delar? Alla. Inte så, ta ut dem och på sig. Jag vet inte vad detta är. Jag tror att de kommer bli att vi ska använda dem. Okej, så det här är delarna som vi ska använda idag när vi bygger. Det här är ett grafikkort och det här är ett moderkort. Sen har vi den, fast den är inte så viktig. Men de här två, det är de viktigaste som vi ska använda idag. Då sätter vi dem här. Så är det. Den här kommer vi inte behöva. Inte nu. Inte den här. Dalia, kan du öppna lådan? Okej. Och jag tar den. Och här är lite tillbehör. Okej, då tar vi ut den. Vi måste vara jätteförsiktiga när vi jobbar med datorer. Och processorer. Där är pillande. Ja, och nu ska vi ta bort den lite. Och då ska vi öppna processoren också. Som processor ser det ut. Alltså det här. Vår processor. Och idag ska vi installera den på en moderkort som vi har öppnat. Och då kan vi börja. Och då tar vi den lite mer så.
Vi får plats. Bra. Ja, vänta lite, vi tittar först här på maten. Alltså först måste vi öppna den här. Det är jätteviktigt att vi inte böjer de här pinnarna. För att om man böjer dem så får man sämre kontakt med processoren och moderkortet. Då måste vi ta bort den här. Så ja. Och så ser det ut nu. Och nu ska vi installera processoren. Vänta, jag ska bara öppna den lite. Så vi tar ut den härifrån. Ser ni de här små grejerna här? Här på moderkortet finns samma sak. Alltså, de här små grejerna ska komma på samma platser som det är på moderkortet. Jag släpper med den här. Så ja. Och den här kan vi ta bort. Nu ska vi stänga den här, men vi måste vara försiktiga. Nu tar vi ner den. Där kan du hålla i. Så ja, då är den stängd. Vi får inte glömma RAM-minne här. Typ 3-4 stycken här. För om vi inte gör det kommer ingenting att synas på skärmen. Dåliga RAM-minnen här. Jag har ringen här. Den går att hämta då. Jag tar denna. Ja, det är den. För det här moderkortet ska vi använda DDR4. Men vi ska inte använda DDR3. Och nu ska vi montera den här. De sticker in så. Här finns en sån grej här. Så man måste trycka in den. Så först sätter man den där. Och så sätter man den på andra sidan. Sen trycker man. Lite försiktigt. Så ja. Och nu har vi monterat vår RAM-minne. Och nu ska vi installera grafikkortet. Den är helt ny och den heter GeForce GTX 1050 Ti. Och nu ska jag öppna den. Och då ska vi ta upp den nu. Vad den sitter fast där. Så här fick jag ut den. Och vad finns här inne? Lite tillhör. En CD. Men det är inget riktigt. Inte nu i alla fall. Den där CD. Den där serien kommer vi behöva. Detta kommer vi inte behöva. Eller? Kommer vi behöva detta? Och så här ser den ut. Så lägger vi ner den här. Ska vi göra lite nya här nere. Ouch, det kommer inte sluta. Men vad, det lever! Ja, det är roligt, fast nu måste vi installera den.
Alltså, först måste vi ta bort den här plasten som finns. Jag ska visa. Här, där man tar bort den. Så här. Den här ska. Okej, och nu ska vi installera. Var ska vi installera den? Här. Okej. Alltså, titta här. Här finns ett litet hål som sticker ner. Men här på är det samma sak fast den går ner. Och så sätter vi in den nu. Vänta, jag ska bara göra så. Så, nu är den inne. Så då har vi... Nej, egentligen, nu är vi klara med första biten. Alltså nu ska vi få i lite elektricitet i vår dator och kyla ner vår processor. Och för det behöver vi en CPU-kylare. Och då ska vi öppna den. Fast barn, prova inte hemma. Elektricitet är livsfarligt. Så om ni tänker använda elektricitet så kalla på en vuxen som kan hjälpa er. Nu tror jag att det blir bra. Ja. Så här ser det ut nu. Vår lilla dator. Och nu ska vi koppla skärmen till elektricitet och till grafikkortet. Där har du någon slang? Ja, jag har.
verkligen testa den. Se, först måste man starta den här så att det funkar. Och idag har vi gjort det. Och sen kommer man hit till de här pinnarna. De här små. Alltså man ska inte trycka på den första, inte på den andra. Men man ska trycka på den tredje och den fjärde. Alltså så här. Och då startar den. Det funkade! Yes! Det funkade! Yay, vi klarade det! Det är ju jättebra. Och det ser så snyggt ut med de här lamporna. Där inne. Det är riktigt snyggt. Tur att den startar. Jag börjar bli helt svettig när jag ska starta. Fin, va? Idag vi ses i nästa klipp. Men barn, testa inte det här utan era föräldrar.